Ja, Morten, første Rosenborg-trening unnagjort, hvordan var det? Nei, det var godt å komme i gang, så det var bra. Hva synes du om nivået? Nei, det som forventet, det bra nivå så klart, det sier seg selv. Hva det som skiller seg fra en Rosenborg-trening, fra en Tromsø-trening? Nei, om det skiller seg så veldig mye, vi tror ikke, men det er jo enkeltspillere som er bedre enn andre, så det er vel bare der det ligger. Hvordan har de første dagene som Rosenborg-spiller vært? Det har gått veldig greit. Det har bare vært noen timer, så... Neida, det ser bra ut. Hvordan ser du på tida fremover nå? Det første treningen i dag, som sagt. Nei, det var godt å komme i gang, og jeg gleder meg til fortsettelsen. Det var gøy. Erik, et par uker ut i sesongen, og hva synes du om det du ser? Nei, jeg mye fornøyd. Teknisk sett... passningsmässigt, kapitsmässigt är vi mycket bättre än i fjol tycker jag. Vi är motsvarande tid då. Fysiskt sett så har vi en bit kvar, men det är också tid kvar att lösa på det, och det är det vi jobbar med. Men jag är väldigt förnöjd med de här två veckorna som har varit. Och nu drar du bort en liten tur, men laget är i goda händer till tron regnar med. Ja, ja. Och framförallt har vi fått en riktigt bra träningskultur nu i gruppen. Det är inte för oss tränare som de tränar, utan de tränar för sig själva för att de vill bli bättre och nå sina egna drömmar. Och det tycker jag vi har haft en riktigt bra, i november månad till exempel när det var väldigt mycket osäkert med mig och så vidare, så var det en riktigt bra träningsmånad. Så spelarna har tagit stora skritt där tycker jag. Første trening til Morten Moldskred, tidlig å si noe om det kanskje, men hva synes du så langt? Ja, men han viser jo de egenskaper som gjorde at vi var interesserade av honom under en lång tid. Han er kjapp i føttene, han har en bra teknik tycker jag också, och kommer till möjligheter. Fikk skåret något mål här på träningen också, så att, nej, det känns riktigt bra.